det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos. Bland annat adventskalender-unboxings, även andra sorts unboxings, hauls, vloggar, pysselvideos, sångvideos, testarvideos, sminkvideos, recensioner med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och denna tisdag tänkte jag göra en ny unboxing-video. Oftast är det så att när jag gör unboxing-videos, ja, det kan ju vara allt möjligt då som jag unboxar. Ibland är det liksom en specifik grej och ibland är det en sån här mixad unboxing som jag tänkte göra nu idag. Är det mixad unboxing, då brukar det oftast vara så här olika samlargrejer som jag unboxar, typ som samlarkort eller mysteryfigurer eller mysterygossdjur och sådana saker. Så det är 4 grejer jag ska öppna idag. Dels är det lite fotbollskort. Sen är det en Marvel Mystery Figure. Sen är det en Unicorn Mystery Figure. Och 3-pack av Pokémon kort. Serien Paradox Rift från setet Scarlet and Violet. Vi kan ju börja med den här enhörningsfiguren. Så får vi hoppas bara att det inte är någon dublett. Jag har inte hunnit öppna jättemånga såna här än. Jag har öppnat kanske 2-3 stycken såna här ännu. Men det kan... Har man öppnat mer än 2 typ, då kan en dublett dyka upp om man har otur. När det gäller mina kort, då kan dubletter dyka upp väldigt lätt. För att samla kort har jag öppnat mycket mer av. Främst av Pokémon-kort och fotbollskort. Jag har också öppnat andra sorters samlarkort också under åren. Man är lite knepig att öppna. Så då är det tur att man har en sax här i närheten. Man kan ta hjälp av. En jättegullig liten glasstrut som den ligger i. Skräpet så länge. Så. 1, 2 och 3. Ska vi se. Förhoppningsvis så är det en ny. Ja, så här ser själva taggen ut. Förhoppningsvis är det en ny. Jag tror att det är en ny. Faktiskt. Här har vi samlarguiden. Här är vingarna till den. Det är ganska många man kan samla på, verkar det som ändå. Här på... Och det här är serie 1 då. Här är alla man kan samla på. Jag vet inte om ni ser, men jag försöker visa så gott det går. Vi har några stycken. Så det är samlarguiden. Och ja, det var en ny. Jag vet inte riktigt hur man får på de här vingarna riktigt. Jo, man stoppar väl in det här bakom här. Sådär. Så ser den ut. Nu vet jag inte riktigt vad den heter. Vi ska se om vi kan kolla upp det här i samma guiden. När vi går över till nästa grej. Den är typ silvrig typ. Nu ska vi se vilken det kan vara. Det är så liten text också så det är inte lätt att läsa här. Jag tror att det är någon av de här nedersta. Här. För de var silvriga. Så jag ser tyvärr inte vad det står för det är så... Jätteliten text. Så att, och jag är närsynt. Så att, tyvärr kan jag inte läsa riktigt vad det står. För det är för liten text. Men i alla fall, det var en ny i alla fall. Så det är i alla fall bra. Som sagt, så här ser det ut då. Kan vi lägga det åt sidan. Då har vi öppnat den. Då kan vi öppna lite kort här emellan. Då vi öppnar fotbollskorten. Jag har ett sånt pack att öppna just i den här videon. Om man kan lätta upp den här. Okej. Först ut så har vi... Nu ska se vad det står här. Frank
Franco, tror jag det står Franco. Det är så liten text. Franco Gatti tror jag det står. Ursäkta om jag säger fel, men det är så liten text så det är svårt att se. Nästa är John någonting. John Rich. John Rich är något sånt där. Så ser han ut. Nästa heter Leonardo Gonzales någonting. Han ser ut så. Ni får absolut skriva i kommentarerna om någon av de här spelarna är bra. Jag har inte så bra koll på det tyvärr. Nästa är Danlo någonting. Danlo Cataldi. Tror jag det stod. Så ser han ut. Sen har vi näst sista är Bruno någonting. Bruno Gamares. Så ser han ut. Och så den sista spelaren är Wayne tror jag det står. Eller Main kanske det står. Ja. Så ser han ut. Okej, det var fotbollskorten. Då tar vi den här Marvel Mystery Figure nu då. Här är alla de man kan samla på. Och jag vet inte vad det här är för serie. Det stod inte någon serie här riktigt. Jag gör inte alltid det på såna här samlargrejer. Nej, det står inte. Och det är en sån här rivtab här så det är bra. Det underlättar när man ska öppna. Okej, ett, två, tre. Nu ser vi vilken jag fick nu då. Ja, men det var en ny i alla fall så det var ju bra. Jag ska kolla vilken det var. En lila guldig figur. Och det ska vara Green Goblin tror jag det står. Det är så liten text här också så det är lite svårt att se. Green Goblin tror jag det är. Så det var ju bra. En ny figur. Bra. Mycket bra. Vi vill inte ha några dubbletter här. Och så det sista är då trepacket av Pokémon-kort Paradox Rift. Här behöver vi kanske saxen. Eller vi får se om vi kan äta den då kanske. Och då kommer med också ett Holorare-kort också. Titan. I det här packet. Jag vet inte om det kommer någon mynt också. Jag tror inte. Och så är det ju då det här kodkortet också då. Ja. Så här har vi det här Holorare-kortet som kom med. Så det ska man sätta också in i albumet. Så jag hoppas att kommer några ovanliga kort med här nu då. I den här packen. Och så här ser designen ut på paketen. Väldigt fin konst. Så, då börjar vi öppna paket nummer ett då. Ska vi se. Ska vi ta hjälp av saxen här. Och så jag har lite sving på mig då också, bara på läpparna. Jag tog på lite läppglans. Men vi ser inte så mycket, det glänser med så det är transparent läppglans. Så. I alla fall. Nu ska vi se. Jag gör inte något korttrick här nu. Men i alla fall. Då har vi. Först ut är Blitzel. Vi har Feebas. Vi har Apom. Jag tror man säger så. Eller Ipom kanske. Det är lite svårt att veta hur man uttalar vissa Pokémon. Galvantula. Eller Galvantula kanske man säger. Absol. Simisir.
Robert. Och sen har vi två stycken reverse hollow. Den ena reverse hollow är Tinkertuff. Jag lägger på sidan för att jag ska lägga albumet sen. Och Tinkertink. Det var väldigt snarlika. Och man måste se. I alla fall i namn. I alla fall. Jag lägger också sidan för att jag ska in i albumet sen. Och sen den håller rare här. Golly Sopod. Jag ska också in i albumet sen. De ska inplassas in först innan de läggs in i albumet sen. Och sen var det bara Delegy-kort. Okej, paket nummer 2. Så vi hoppas att vi får något lite mer märkvärdigare i det här paketet då. Med tummarna. Ursäkta, det kliar lite. Okej, först ut i det här paket är Sorskit. Tror att man uttalar det som. Gud vad det kliar. Magby. Ibland vet jag inte hur man uttalar det. Flamingo. Porygon. Norman, så det här är någon form av tränare tror jag. Oathworm. Toadscrew. Och så kommer det två stycken reverse hollow. Åh, det här var det. Här fanns det ett alterary. Men det tar vi strax. Det första reverse hollow är Technical Machine Turbo Energize. Den ska in i albumet sen. Den andra reverse hollow är Wu Shen. Det är ett asiatiskt namn, så det är svårt att uttala. Den ska också in i albumet. Och här har vi, och så det är Gräs Energy. Och sen här har vi Ultra-kortet. Mouse Hold EX. Ser ut så här. Och det har jag inte, så jag blev jätteglad över det. Att det är ett kort jag inte har. Så det var ju väldigt lyckat. Så paket nummer 2 var väldigt bra. Ska jag också såklart in i albumet. Så det lägger vi åt sidan här. För de som ska in i albumet sen. Så tar vi paket nummer 3. Och det är det sista. Jag hoppas att jag har lite tur där också då. Och vi tömmer den här. Oj, jag kanske inte klipper ordentligt. Men jag försöker dra här igen. Där, nu. Okej. Okay. Okej. Okay. Först ut i det sista paketet är Tandy Mouse. Jag har sett dem. Nästa är Dribble. Whismur. Också rätt sätt. Dubblade. Jag hoppas ni ser ordentligt korten. Gliscor. Absol dök upp igen här. Simisage. Och nu kommer reverse hollows här. Och jag ser någon glimt av några bra kort här, tror jag. Jag tror det kommer några bra ovanligt kort även i det här paketet. Reverse hollow, Tandy Mouse. Den ska också in i albumet sen. Den ligger på sidan så länge. Och här har vi. Det här är nog en sån här alternativ rare, tror jag. Eller vad det heter. Minjer. Och det här kortet har jag inte heller. Så det var riktigt fint. Kul! Det får också in i albumet såklart. Och sen har vi en Holo Rare Lock Kicks. Det ska också in i albumet.
Och sen det sista är bara sån här dark energy. Så. Så det var det. Jag hoppas ni tyckte det var roligt med de olika sakerna jag öppnade i dagens video. Om ni tyckte om den här videon så tryck gärna tummen upp. Kommentera snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck gärna på notisklockan så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna hålla avstånd till att det händer något ofta. Eller ta handsprit om det inte är möjligt att det händer. Jag tycker fortfarande sånt är väldigt viktigt. Att man visar respekt för varandra. Och ni får jättegärna följa mig även på Instagram och TikTok. Jag har fortfarande paus på TikTok. Jag vet tyvärr inte hur länge, så det är ingen idé att ni frågar det. För att jag vet knappt själv när jag orkar komma tillbaka dit. I alla fall. Men Instagram är jag fortfarande aktiv på. Instagram är uppdaterar jag varje dag. Och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Så syns vi på torsdag igen med en ny video. Glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar jättemycket. Jag uppskattar all kärlek och allt stöd jag får från er såklart. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!